The Drømmer Show feirer Lena Philipsson 25 år på scenen. Se på dette. Tack så mycket. Vad vill du du slitvarg eller är du bara stjärna? Jag är definitivt mer slitvarg. Du känner dig som en slitvarg? Ja, jag är en sån som sliter och jag har alltid haft svårt för att vara stjärna och vara flyta ovanpå alla andra. Nej, det funkar inte så, utan jag vill gärna vara en i teamet och slita tillsammans, jobba tillsammans framåt. Så att jag vet att jag är stjärna liksom. Men så är det ju liksom i min produktion. Det finns många som är samlade runt omkring mig, precis som ni diskuterade förut här. Men jag är slitvarg. Alltså, du ser ju verkligen ut som en stjärna, bara så det är sagt. När man ser det. Man okay. Tänker inte slitvarg när man ser det. Men, alltså, de av våre norske tittere som ikke skulle vite så mye om deg, du har jo vært med i 25 år, og har nå ditt jubileumsshow. Du har tatt nattesøvnen fra Carola i 25 år, og gjort veldig mye Melodifestival, og mye show. Og man undrer, når man ser på deg, så undrer man, for det første undrer man hva sier Carola. Du får ringe henne. Jo, men dere har show rett og slett bredvid hverandre. Ja, det stämmer faktiskt. Ja, vi är väldigt nära varandra. Just nu i Stockholm så håller det på som... Ja, vi är några hundra meter från varandra och kör varsin... Publiken vet inte helt var de ska... Nej, de vandrar lite hit, lite dit sen. Ja. Har du pratat ut om det, eller har du... Nej, det har vi inte, men vi kör väl så hårt vi kan båda två bara. Det finns ingen sån konkurrens mellan oss där ute, utan vi kör bara. Vi kör lite olika... Hon är en slitvarg, Carola. Hon är slitvarg, ja. Ja, du, är du samma? Vill du säga si att du är samma person socialt som du är på scen? Alltså när du kommer ut, är bara vanlig med människor, är du den samma person? Nej, det är jag inte. Jag är en sån där som är en helt annan typ privat. Jag håller ganska låg profil privat. Och sen så upplever jag det som att